fuck with my love. That heart is so cold all over my. Tjena allihopa och välkomna till ett härligt och ett nytt avsnitt. Tyvärr så är det så att huggbuggen sitter i sjukdom. Och Danneborg, han sitter i studierna, dunkar huvudet i boken, som aldrig förr. Så ni får dras med mig, jag tror inte att ni har någonting emot det. Jag tänker att vi kommer göra ett slags koncept som jag har gjort, men typ när jag tränar själv oftast. Då är det så här att då utgår jag från ett ställe, ungefär som när man tränar oftast så här i meditation. Så jag utgår från ett ställe och sen vandrar jag därifrån till ett mål. Så jag kommer utgå från ett spot som ligger nära sjukhuset. Om inte jag missminner mig så är det gamla psyket i Kalmar. Där i alla fall så har jag ett mål som jag vill klara. Som jag var väldigt nära på att klara sist. Och det är en kongress, väldigt komplicerad. Jag ska visa alldeles strax vad jag menar. Så vi kommer utgå därifrån, hoppningsvis när jag satt det. Så vandrar vi därifrån till ett annat spot som ligger nästan vid Sandra. Därifrån vidare, typ in mot stan kan man säga. Jag har en liten tour som jag har lagt här innanför. Hoppas detta låter som ett härligt koncept. Mycket träning, mycket hopp. Får njuta så mycket vi kan medan vi är ute. Och som det kanske låter, jag vet inte hur mycket det låter. Det låter som jag är väldigt täppt. Jag är väldigt täppt fortfarande. Men jag har varit lite förkyld nu. Och sådär. Så ni vet, jag är inte förkyld utan jag är bara lite täppt i nätan. Nu tar jag tillbaka. Njut av detta härliga avsnitt. Och så ska vi ha en riktigt härlig träning. Säger vi så. Då har vi alltså kommit till det här spottet som jag visade här nu i den här B-roll. Och tanken är då alltså att här, precis här, ska jag göra en kompress. Många tänker när de ser det här att det är inte så farligt. Men alltså här, så ska jag ramla alltså precis så här. Alltså det är inte mycket landningsyta vi har att göra med. Det är ungefär som där vid Fredriksskans. Alltså det var svårt. Så att, och jag har som sagt testat detta innan. Men när jag gjorde det sist så typ bouncade jag ut. Så att jag hamnade med båda fötterna. Men, och vi ska testa en ny grej. Vadå ny grej tänker du? Och då är det så här att det vi ska testa, eller testa, jag har gjort så här innan. Brukar jag så här för att vara lite mer kreativ. Och snabba på processen när man kanske har tidsbegränsat eller ja. Jag har märkt i alla fall att sätter du en viss tid som jag kommer göra nu, 30 minuter. Så slå gärna på, jag vet inte, inte stress men mer att du tar vara på tiden helt enkelt. Så att jag ska värma upp och så återkommer jag alldeles strax. Yes, jag börjar bli uppvärmd, god. Jag kommer göra så här att jag kommer ha två kameror. Jag kommer ha dels den här men också sjuan för att dels inte det är så mycket på batteri på den här kameran och rätt gott att ha en liten timelapse kamera också. Och som sagt, som jag sa tidigare, timing sätter vi. Jag ska bara placera ut den här kameran. Kommer snart tillbaka. Yes hörni. Kameran är utsatt med rockar vid hjärnet. 30 minuter har jag på mig att sätta det här. Och klarar det inom 30 minuter. Då går vi vidare. Okej, 30 minuter. Rulla nu. Nu kör vi. Sen är det irriterande för jag kan inte köra det på den här sidan. Där man helst hade velat vara. Så det är kortare av allt det där. Så att. Där har vi anledningen. Thank you.
tror vi börjar bli redo att lägga in mer och mer kraft. Mer och mer kraft. Men det är läskigt än vad man tror alltså. Kan inte se så läskigt ut, men det är jäkligt läskigt. Yes, mina vänner. Idag måste man ju bara lyssna på kroppen. Och jag känner inte att idag så hade jag inte. Det var skönt att gå på kroppen. Så att tyvärr ser det så att den här kompressen har ju suttit i mig. Jag vet inte hur länge. Jag får tydligen vänta ett tag till. Just det här spottet. Som är här, det här gamla psyket då. Det finns också på City Legends. Som vi pratade om i förra videon. Så är det så att någon av er började följa mig där. Jag vet att jag fick några klings där. Ni som vet. Ni vet. Så finns det här på City Legends på Explorer. Så att det ligger ute i alla fall. Sen innan. Så att, tyvärr så har jag typ inte så mycket att göra med den där kompressen här. Tyvärr. Men det där hinner ju ändra sig. Tänker nu drar vi vidare mot nästa spot. Häng med! Vi kan också passa på att säga när ändå igång helt enkelt. Det är att precis bredvid det här spotet så alltså är ni och tränar parkour och när ni är ute efter det här spotet så har ni tre fantastiska till spot precis bredvid varandra. Ni har dels det här vid sjukhuset som vi har haft med i några videos och vi har även det här spotet som ligger nästan som en trappa liksom. Så att men jag har tre fantastiska spot som ligger väldigt väldigt nära och har ni inte kikat in City Legends gör det. Alltså ni kommer inte ångra er. Nu går vi vidare. Yes hörni, på vägen till nästa stopp och spot så hittade jag det här. Då undrar ni säkert, Fredrik, hur tänker du nu? Vad ska du göra med det? Det fanns inte mycket att hänga i julgranen där. Du, jag ska nog lyckas göra det mesta här. Så att det vi behöver det är en grind, lite vägg. Jag ska visa hur kreativ man kan faktiskt vara med det här lilla. Rulla klippet. Det var lite snygg ändå. Det där kanske inte var det snabbaste. Det var svårare än vad jag trodde. Men väldigt, väldigt roligt. Som sagt, man behöver inte mycket för att utföra denna vackra sport. Yes hörni, då har vi kommit till snart slutet på detta härliga avsnitt. Ja, clean. Ja, varför inte liksom. Jag hade ju den här kompressen också och erbjuda. Så det är från detta räcket och ner till den här kanten. Tyvärr, som vi brukar säga, jag, Dan och Hugo, så måste jag vara lite trädgårdsmästare för att lösa detta. Det är inte mycket jag behöver ändra, men lite för att, ja. You gotta do what you gotta do. Oj, oj, oj. Behöver inte alltid vara koffein, gott folk. Behöver inte alltid vara koffein.
Låt oss gå folk, låt oss. Där har vi den! Gott! Woo! Yes hörni, vi har kommit till... Jag vågar inte säga om det är sista stoppet faktiskt. Lite rails. Precis utanför gamla Sandra. Hoppas du kommer tillbaka, det tror jag. Amen. Så jag har börjat mer och mer börja gilla det. De här är en halare variant, men det är bra träning vi är med. Så jag tänker jag ska köra lite här. Vilken kameravinkel! Där ja! Yes, gott folk. Jag kommer till slutet av denna video. Jag är nöjd genom att ha rört på kroppen. Dels för att jag ska tävla nu i helgen. Så när den här videon släpps, då har jag tävlat. Jag ska bara köra ett litet lopp, next challenge. Andra eller tredje gången. Eller sådär. Så jag är bara nöjd att röra kroppen. Men jag tänker som avslut på denna fina video. Hoppas att ni också tyckte om det. När ni ändå sitter där, återigen, glöm inte att trycka på ringklockan så ni får såna här notifikationer när vi släpper såna här härliga videos. Glöm inte att prenumerera, gilla och ni kan ju det där. Vi ligger stabilt nu på 172 subscribers. Men vi vill ju upp, va? Vi vill ju trappa upp. Va? Så att, återigen. Som avslut på denna video så tänker jag, vad vore inte mer trevligt än en dive front typ mellan ett roof gap. Nämen. Jag hittade denna racka precis där jag promenerade. Jag tänker jag kan inte låta den gå till spillo. Så när den här rackan avslutar, eller när den här rackan är gjord, då avslutas videon. Så häng med, så kör vi helt enkelt. Är ni med mig? Är ni med mig eller? Let's go!